började redan som liten att vara i skogen. Min farsa hade skogsmaskiner. Idag kör vi en 461 med större matarmotorer, 450 kubikare. Jag heter Eskil Israelsson och mitt företag är ju EISAB skogsmaskiner som har funnits sedan 1994. Vi är ju fyra anställda i skogen på skogsmaskinerna och en kille som då, en 50 kille som jobbar på trailer. Vi har en fullstor dundertrailer som går dag ut och dag in. Idag har vi ett 461 aggregat som är på vår nya skördare som har gått 1700 timmar. Dessförinnan har vi haft tre stycken 461 på tre skördare före den här. Jag upplever ju att patenterade med matarhjulens vinkel där är jättebra, för när man lägger in, tar i ett större träd så håller fast de större träden i kroppen mycket bättre än tidigare aggregat. Jag tycker att vi har jättebra diametermätning och längdmätning på det aggregatet. Största skillnaden mot andra aggregat är ju driftsäkerheten och låga servicekostnader. Vi upplever att det är ett väldigt smidigt aggregat. Vi gallrar till 95%, väldigt bra i gallring. Jag tycker att driftsäkerheten och den stabila konstruktionen på de har på 461 är förbättrat jättemycket mot det tidigare aggregat. Vi tycker att sågen är ju helt fantastisk. Han kapar ju något otroligt. De har verkligen fått till kapaciteten på ett sånt litet aggregat. Jag vet inte vad man ska svara på en sån där jävla fråga. Servicekostnad. Alltså vi byter en tätning. Alltså det kostar några tusen per år att serva det. Det är ju inga kostnader alltså. Längdmätningen funkar jättebra på 461 aggregat. Vi ligger bland de främre i Sveaskogs tävling med längdmätning. Vi har ju ökat produktion med säkert 10% på grund av att vi har större matarmotorer. Vi har ju också en fräsningshantering som funkar väldigt bra i 461. Vi ligger mellan 20 och 45% fräsningshantering generellt över året. Jag kan verkligen rekommendera 461-aggregatet till andra som sitter i samma sitt som jag som ska gallra mycket. Ett mycket bra allround-aggregat för gallring, första gallring och lite slutavverkning.